would just like to say hello to my new best friend. Toodaloo. Hi. Nice to meet you. She's really awesome and very French. Stop it. Hallå, vi får ju inte prata lite mer. Det händer liksom inte så mycket här. Jag vet, ja. Men du gör det här och jag måste hänga lite med Angela nu. Vill inte så här verka osocial. Men hälsa tennis så hörs vi. Tennis? It's her boyfriend. Mm. No, eller nej. Det är, vi är inte ihop längre. Va? Men, gud vad tråkigt. They broke up. Such a pity. Kanske var lika bra. Du förtjänar något mycket bättre. Tack.